Ikväll så är det nypremiär för programmet Fuskbyggarna. Där ser vi Martin Timell som vanligt som programledare, men nu förstärkt av Anders Övergård, en ganska arg snickare. Ja, lite små arg. Kan man säga. I första avsnittet så träffar de och vi Laura Mir från Upplands Väsby. Hon hade en dröm om att få renovera sina föräldrars hus, men istället så råkade hela familjen ut för en riktig fuskbyggare. Vi konstaterar ett övergivet bygge, stulna pengar och totalt byggkaos och minusgrader. Ja, men verkligen. Usch. Varmt välkomna hit, ska vi säga, till Martin först och främst. Tack. Men också såklart till Laura. Tack så mycket. Alltså, det här är ju sån mardröm, att råka ut för något sånt där. Vad var det som hände i ert fall? Nej, jag anlitade en man som skulle få bygga i mina föräldrars hus i Upplands Väsby. Men du gjorde allting enligt regelboken. Ni hade ett avtal. Och det var det jag trodde, att det inte skulle, att jag skulle hamna där jag har hamnat idag. Mm. Att jag skulle bli lurad på både pengar och ett hus som var totalt förstörd. Ja. Vad var din bild, din första bild av den här mannen? Väldigt sympatisk, väldigt snäll, en väldigt bra människa. Mm. Och när förstod du att någonting är inte som det ska? Alltså, vad hade hänt då? Det tog ju tid, för i och med att han var så himla bra på det han gjorde. Och det var genom, det tog ju tid innan jag förstod att han hade liksom lurat mig. Ja, men för jag tänker så här, normalt sett, Martin, rätta mig om jag har fel, i ett bygge, man tänker man ska renovera, man har ingen aning, det är därför man har tagit hjälp, ja, att man inte har koll. Och så river de ut lite grann och då ser det ju stökigt ut, då tänker man, det här ser ju bra ut, det är ju så här det ska vara. Ja. Alltså, det tar ju hur lång tid som helst innan man upptäcker att det blir inte gjort. Mm. Ja, men alltså, människor, Laura är typisk här, har en dröm. Och det kan gälla föräldrar, det kan gälla barn, vi ska skaffa ett större boende, äntligen har vi råd. Och så tittar man in i den här nya världen och man har ingen aning om hur man ska bete sig. Och så blir man utsatt för såna här cyniska svin som det, som lurar människor, tar pengarna och sticker. Vad var det som hände eller inte hände i ditt fall, i det här fallet? Alltså, i huset hände ju ingenting, men rent psykiskt så hände det ganska mycket. Just från, han påverkade mig väldigt psykiskt. Jag blev utbränd och mådde jättedåligt. Och var det så att han tog alla pengarna som han hade fått och försvann? Ja, han gjorde så att jag fick betala honom vissa summor i förväg. Mm. Och sen var ju sista fakturan då som jag inte betalade. Det var ju då när han försvann i princip. Ja, då hade du redan börjat fatta att det här är något konstigt. Ja. Liksom. Ja. Om du skulle vara mer specifik i det här fallet gentemot andra, vad var det som var extra illa skött hanterat? Ja, vi hittade ju el i taket som Anders har aldrig sett det. Jag har aldrig sett det. Och så kommer den behöriga installatören och tittar och säger, vad är detta? Vi har aldrig sett orangea tampar. Ingen vet vad det gick till. Köket var 3 centimeter fel, så att det gick inte hela vägen fram till dörren. Badrummet, det var ett enda kaos. Man har rivit ut det, gjort fel och sen bara lämnat det. Och problemet är att om man då ska ta fighten som Laura ville göra, vill man då ha in den här killen igen? Absolut inte. Han kommer dessutom aldrig att pröjsa tillbaka stålarna. Mm. Så det stora felet som Laura med familj gjorde, det var att man betalade i förväg. Det ska man aldrig göra oavsett. Nej, alltså idag är det tisdag. Mm. Du går ju inte in på ICA i eftermiddag, lägger in 500 spänn och säger, hej, jag tänkte komma in till helgen. Nej, det gör man inte. Du betalar vid leverans. Ja. Så att man får aldrig någonsin betala i förskott. Mm. Och då säger de då, vi måste ha pengar till materialet. Då väntar man till det ligger på tomten. Därför att rent juridiskt så äger jag materialet då. Då kan de inte ta tillbaka det. Mm. Men aldrig innan dess. Aldrig. Tack. Ja, men det var ett jättebra tips. Innan vi går vidare och pratar lite grann om hur det blev och så där, så skulle jag vilja att vi tittar på ett litet klipp från programmet. Okej. Okay. Ja, det är när Anders till slut ska jag säga, får tag på denna fuskbyggare och kan konfrontera honom. Lars dyker ändå inte upp. Efter ett tag ringer hans receptionist. Ariana. Hej, du. Lasse ringde mig här nu. Säger att han måste få boka om. Där är jag. Med ryggen emot.
där är Ortiz. Åh, vilken cliffhanger, jag kan säga. Det blir en liten konfrontation där. Mm. Även om det inte framgick av det här klippet. Fortsättning följer. Ja. Men om vi pratar om fuskbyggaren, jag hörde namnet Lasse eller Lars här. Men fuskbyggaren generellt, Martin, vem är han eller hon? Till att börja med, det är inte en hon. Nej. Alltså, den här branschen består av 98% män som har skaffat sig en kultur. Och det är väldigt sällan du går till tandläkaren och innan du sätter dig i stolen säger... du har väl legitimation? Vi utgår ju från det. Ja, men såklart. Ja. Men när det gäller en byggare som ska förändra vårt hem, då säger man, kan du det här? Jo, jag har verktygslåda. För det är i princip allt som krävs. Nu är elektrikerna duktiga på det här. Platssättarna börjar bli bättre. Men det är en gåta att staten inte ställer högre krav på de som ska bygga. Men alltså nu tänker jag så här, om jag då ska försvara de yrkesstolta, duktiga snickarna som också finns. Alltså, är det inte liksom också en fördom, eller så är det inte det, att snickare, att det är fler fuskbyggare än vad det är i andra branscher, så att säga? Nej. Du menar att det inte är... Du har helt fel. Det är väldigt sällan. Det är betydligt mer. Och det beror på... Alltså hade det varit 50% kvinnor i den här branschen, då hade det här programmet aldrig behövt göras. Jag lovar dig. Mm. Det är så machokultur. Och jag hatar de här uttrycken. Det duger till de som ska ha det. Eller det här märks inte. Fuska, det får man göra när man kan. Det finns så mycket floskler som är sanningar. Mm. Om ni inte hade kommit och vi inte hade gjort tv av det här, vad hade hänt med Laura och familj? Vi hade inte haft ett hem idag. Och jag hade nog inte mått så här som jag gör idag. Och det är dels tack vare Martin och Anders. Och det har varit verkligen en ära för både mig och min familj att ha Martin och Anders. Men du vet, det är en skam att vi är den sista instansen. Mm. Rättsväsendet hjälper inte till. Staten hjälper inte till. Och människor som har fått sin spruckna dröm försvunnen, de sitter bara där. Och det värsta är med de som har barn. Alltså, de lägger 3-4 år på det. Ungarna växer inte upp en gång till. Nej. Vi ska kolla faktiskt lite grann, för det här är ju trots allt en solskenshistoria. Och vi fick se hur det såg ut innan. Mm. Och vi har lite bilder på hur det blev efteråt. Okay. Jag tänker att vi ändå ska avsluta lite grann på topp med den goda känslan. Ja. Och det här är ju magi. Ganska rörda i familjen. Ja, mamma, hon är helt överlycklig. Jag får rysningar över hela kroppen när jag ser det här. Jag tycker det är magiskt. Hörrni, vi ska påminna om att det är premiär, alltså nypremiär för Fuskbyggarna ikväll i TV4 klockan 21.00. Mm. Och TV4 Play. Ja. Du var på väg att bli den arge snickaren där ett tag. Ja, jag är glad för det. Jag blir så upprörd över det här. Det är så onödigt. Det kostar nämligen exakt lika mycket att bygga rätt som att bygga fel. Nej, bygga fel blir dyrare. Ja. Tack för idag. Tack så jättemycket. Tack snälla.